Så där, kul att höra att ni kan allt om det där. Vi fortsätter med vår resa i C-Sharps innersta och har kommit fram till operatorer och uttryck. Så det är det som vi ska kika på nu. Operatorer är det som man har som händelse mellan två stycken eller en eller tre stycken variabler. Om jag säger till exempel 3 plus 4, då är plustecknet där, det är min operator. Om jag säger 3 plus 4 är lika med 7, då har jag använt två operatorer och ni kan nog gissa fram till vilka dessa två kan tänkas vara. Är lika med tecknet, det är min tilldelningsoperator. Så ett är lika med tecken är en tilldelningsoperator där jag kan tilldela någonting att befinna sig till exempel i en variabel. Jag kan använda operatoren plus för att plussa ihop saker och ting. Jag kan använda gånger, delat med och så vidare och så vidare. Alla de här operatorerna som vi har, och det finns en hel del av dem, plus, minus, gånger, delat med, parenteser, hårda parenteser, vinkelparenteser, måsvingar, you name it. Semikolon också en operator. Det finns massvis med operatorer i C-sharp och de kommer vi att använda de flesta av i alla fall. Operatorerna har dessutom olika prioriteter. Det kommer senare där vi ska prata om just olika prioriteringar på dessa operatorer. Om jag säger till exempel 7 plus 3 gånger 9, så måste vi på något sätt ha ett logiskt sätt att kunna spesa upp vilken ordning de här två operatorerna plus och gånger ska utföra sig. Om vi tror att plussen har högre prioritet så kommer vi först att köra plusblocket. Om vi tror att minus har högst prioritet så kommer vi att köra minusblocket först. Eller förlåt, gångerblocket menar jag såklart. För att göra det tydligare så kan man då använda parenteser runt ett uttryck. Om vi har 3 plus 4 gånger 5 och det vi egentligen menar är att vi ska ta 3 plus 4 och multiplicera det med 5. Då kan vi då använda en operator, hör och häpna, runt 3 plus 4. Och den operatorn är parenteser. Så parenteser är en operator även den. Och parentesen är en av de operatorerna som har absolut högst prioritet. Sen så finns det andra operatorer också. Vi har två är lika med tecken. Då skriver vi är lika med och den kallar vi för en jämförelseoperator. Vi har även binära operatorer. Vi kan använda och eller och icke och så vidare för att göra binära operationer. Det finns mycket man kan hitta på med operatorer och jag har ännu inte sett ett program som kan låta bli att använda operatorer. Så låt oss kika mer på operatorer och uttryck i C-sharp.